Hej alla mina vänner, jag heter Iman och jag är 8 år gammal. Jag kommer från Solja. Jag har att lära mig Koran. Det skolan heter Kolmie. Och jag vaknar mitt i morgonen, mitt i 7 jag tror. Och jag går in i toaletten, jag duschar, tandborstar. Sen jag går ut, jag tar på mig mina uniformkläder. Sen jag äter frukost. Sen bussen kommer. Sen jag går in den. Det leder mig till skolan Kolmie. Sen när jag är klar med bussen, jag går ut från bussen, går till min skola. Sen jag går in i klass. Sen jag tar ut min kitab och läser den. Sen när jag läser på läraren, jag är klar. Sen jag tar min bok och min penna och skriver på mina läxor. Sen när jag är klar, vi äter mat. Vi ber, sen vi äter mat. Sen när vi är klara och byter och äter mat, vi går till klassrummet. Klassrummet, man lär sig alla grejer. Och sen när bussen kommit igen, sen när vi är hemma, jag går och hämtar mina grejer som min mormor sa att hämta. Sen jag hämtar, sen jag kommer hem igen. Sen jag lämnar grejerna på köken. Sen jag går in i min rum, tar min kitab och läser min ashur och skriver.